Första gången jag träffade Stefan och Lars-Göran så var de på väg för att posta ett brev till Sundance filmfestival i USA. Det här var något Stefan hade gjort varje år sedan han började skapa film och han hade stor nytta av sin assistent Lars-Göran. Klas, det var jag som skulle göra intervjun. Tjenare, tjenare. Vart är vi på väg? Jag ska posta ett brev bara, ska jag göra. Det är alltså film, en filmfestival du ska tävla i? Ja. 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 Ja, jag kom. Du är Stefans assistent, eller? Ja. Tycker du att det är roligt? Kul. Jag måste ju ta handla någonting ikväll också. Får väl ta den här lilla svängen förbi affären här också. Alltså Lars-Göran, tar du och hämtar någonting så vi får någon mat ikväll. Ja, okay. Spring om och hitta någonting gott du. Det är ju lite speciellt att vi handlar just här. Det är ju som en helig plats ungefär för oss. Det är det ju. Det var ju här jag hittade Lars-Göran för första gången. Han låg här. Precis här framför mig nu. Jag hade varit och handla tortellini heter det va? Han låg där på backen med näsan rakt i backen alltså. Med ett piccolinpaket i handen. Han himlen lös upp att den här kommer vara din vän resten av livet. Det här kommer att göra. Men Lars-Göran. Vi kan inte köpa. Hur många är det? Alltså, det här är väl säkert mer än 50 stycken kinderäggpaket. Alltså, det är tre stycken. Alltså, det blir ju över 200 överraskningar. Alltså, vi kan inte äta kinderägg till lunch. Jag vet att du kanske tycker att det är jättegott, men... Vi tar du får välja någon annan gång. Ja, men Lars-Göran, vi tar den någon annan gång, jag lovar. När vi är stora stjärnor, då kan du bada i kinderägg. Ja, och jag har ju lite olika filmtekniker, har jag ju, som sagt. Kan du berätta lite om det? Vänta, Lars-Göran, kom hit. Du ska inte vara ledsen. Titta vad jag har till dig. Du förtjänar ett kinderägg idag. Ja, han är ju lite speciell, men det är ju det vi som är lyckan i att vara vänner. Att man är olika och lika på samma gång. När ni hade träffat honom första gången så gav jag honom också faktiskt ett kinderägg. Alltså, har du någonsin tänkt på hur gammal han är? Eller har du frågat, jag vet det, liksom? Nej. Nej. Hur gammal är du? De frågar dig. 25. Nej, vi kan ju säga 30. Han är 30! Jag heter ju Stefan då. Som jag sa förut. Och jag, Stefan Spille Larsson heter jag och jag är 24 år gammal. Och det finns faktiskt en lite rolig historia om varför jag kallas Spille, jag nästan heter det. Det är ju för att jag älskar ju Spielberg så mycket. Det är Spielberg alltså. Alltså det är ju han som gjorde IT. Alltså jag gråter som ett barn varje gång jag ser den gör jag. Spring! Jag tänker ju ta IT! Jag tänker ju ta IT! Lars-Göran! De tar ju IT! Nej, inte allt på en gång nu. Nej. Tack, Lars-Göran. Ja, alltså... Man blir tagen alltså utav att se en sån här film, alltså... Ja, Lars-Göran! Ja? Har vi något Trocadero? Ja, kom in med en, Kent, Claes heter det va? Claes ska Trocadero. Ta bort Legot därifrån också, lite i vägen vet du. Alltså jag har en sån här praktisk öppnare på kapsen. Alltså, vänta, det är ju praktisk. Oj, nu kommer skum.
Ja, ah, så. Varsågod. Tack. Så. Kapsylen också. Vart var vi? Ja, Spielberg, han har ju varit som en far för mig, har han ju. Alltså, han har ju gett mig goda råd och tips liksom. Fast i film då, har han. Ja, Stefan, vart är vi på väg? Jo, vi ska lämna in en film, ska vi göra som vi håller på med. Och vi har gjort en så kallad riktig action. Ja, vi har tränat riktigt djupare här har vi gjort. Och vi ska lämna in det här och vi ska få sponsring nu. Eller hur, Lars-Göran? Vi ska fixa det här. Ja, vi har ju massvis med filmer, jag och Lars-Göran, och det är ju inte liksom den enda den här, utan vi har ju en stor samling. Vi gjorde ju, förra året gjorde vi The Shining. Och var det gick med oss? Och även, vi fixade ju, vi gjorde ju Nankilles at Night. Lars-Göran gjorde ett kanonjobb, gjorde han. Förlåt Lars-Göran, vi sådde ditt godis. Det var inte mer. Riktigt läskig story. Och vi gjorde även Belly, en snyltares historia. Jag måste ju säga att den var mycket bättre än originalet. Kommer han? Tror du? Harman, vad är din skick? Hej, jag kommer. Ja. Jag kan stänga vid dina dörr. Jag kommer. Ja. Vi kan stänga. Ja, det är alltså världens grejer alltså. Jag fixar. Kommer där, låt oss göra. Alltså, det du har någonting aldrig sett förut. Alltså, filmen ska jag på. Filmen ska jag på. Och, nu kör vi. Vad tyckte du? Var det bra? Ska jag vara ärlig? Ja. Alltså, ska jag vara ärlig så var det här faktiskt ren skit. Det här är det absolut värsta jag sett i hela min karriär. Det här är ett hån mot svensk filmindustri, förstår du det? Vi har fler filmer, har vi. Jag klarar inte det. Alltså, det är skiten ni gör, förstår du det? Skit! Ja. Nej, vad är du för någon? Lugn Lars-Göran. Vi är stjärnor. Det vet jag. Sluta filma. Ja, hallå. Ja, det är jag. Det är hallå. Är det du, Claes? Ja, vad är det? Du måste komma hit. Nu. Jag har fått meddelande. Du måste komma hit nu. Kom in! Jag har fått nej! Jag fick det! Jag fick det! Det visade sig att Stefan hade fått svar från Sundance så att han hade kommit in med sitt bidrag. Han var även sponsrad med resa och boende för att kunna medverka på festivalen. Den här ska jag ta med mig hela vägen ner till Sundance. Är du inte glad Lars-Göran? Han är jätteglad. Skynda nu, Lars-Göran, alltså. Stora grejer. Vi måste skynda nu, alltså. Lars-Göran, vi hinner inte köpa kinderägg nu. Kom, tåget går.